Så här är vi vana att se vår jord. Ett runt klot med vita moln och så ett lager av klar, genomskinlig luft runt omkring. Men vi bör tänka om, för luften, förutsättningen för vårt liv, ser i själva verket helt annorlunda ut. Vår atmosfär ser egentligen ut så här. Överallt finns små, små partiklar som samspelar med molnen och påverkar både människors hälsa och vårt klimat. För de här partiklarna smutsar ner vår luft och bär med sig föroreningar som gör oss sjuka. Och här i Sverige pågår forskning som kartlägger atmosfären runt hela jorden så att vi kan lära känna något av det allra viktigaste som finns för vår existens, vår luft. Poor air quality is at the moment globally one of the most important environmental health hazards, causing premature deaths and illness. Ilona Ripinen är en av de yngsta professorerna på Stockholms universitet. Hon var bara 35 år när hon blev utnämnd. Men trots det enorma driv som krävs för att bli professor vid ung ålder så var det inte alltid självklart att hon skulle bli just forskare. I didn't know early on that I would become a researcher. I've always been interested in very many different things and I think that curiosity then made me a researcher in the end. So ultimately it happened very naturally. Just när vi träffar Ilona är hon ledig med sin dotter. Hon fick upp ögonen för de luftburna partiklarna när hon studerade fysik i Finland och efter det var hon fast. I would compare this feeling of learning, seeing things in a new light to climbing a hill. It's a wonderful feeling looking at the world in a whole new way. Och Ilona Ripinens jakt på kunskap om partiklarna förde henne till slut till Stockholms universitet där hon arbetar med kartläggningen av vår atmosfär. We could see both in the trajectories and also that there is a shift in the wind direction. Yeah. Här studerar de partiklarna i detalj för att lära sig allt om hur de interagerar med vår luft. We don't have a change in the air mass basically. No, exactly. We want to understand the composition of atmospheric air and specifically how small airborne liquid or solid particles interact with clouds and rain and how that in turn affects the quality of the air that we breathe and the climate. Partiklarna i luften kommer från utsläpp vi människor gör, men också från haven och skogarna. Vissa partiklar ser man som från rök och dimma, men de flesta syns inte alls. I varje kubikcentimeter luft du andas finns tusentals olika partiklar. Men de är inte bara dåliga, många är bra. Till exempel kan de vara viktiga för molnbildningen, för på partiklarna kan vattnet kondensera, alltså bilda droppar. Vattenmolekylerna regnar sedan ner och på så sätt renas luften. It's well known that clouds and rain interact with airborne liquid or solid particles. But exactly how and how it depends on the properties of the particles or the clouds is what we are trying to understand. Partiklarna hjälper alltså till att bilda moln och rena luft och på så sätt är de bra. Men många av partiklarna är också dåliga för vår hälsa. Därför är det viktigt att kunna sortera ut exakt vilken påverkan vilka partiklar har. Ilona Ripinen och hennes team tar fram modeller för att kunna räkna ut konsekvenserna av utsläpp. Alltså hur vi ska använda marken och planera städerna på bästa sätt. Modellerna bygger på data som samlas in från mätstationer över hela världen. Men även här från Hornsgatan i Stockholm. Partiklarna kartläggs sedan baserat på deras uppbyggnad. Hur giftiga eller farliga de är beror på deras kemiska sammansättning. Vilka kommer från avgaser och utsläpp gjorda av människan och vilka är helt naturliga? Vilka skulle vi vilja ha bort från atmosfären och vilka vill vi ha kvar?
And for the cloud residuals, the shrinking factor is about the same for all sizes. Exactly, except for the 200 one is slightly higher. Yeah. We'll never exactly know how the world would look like without airborne liquid or solid particles, because even if there were no humans on this planet, there would be particles coming from different natural sources. Det handlar om att förstå något grundläggande om hur vår jord fungerar. På samma sätt som vi vill förstå blodets funktion i våra kroppar och känna till innehållet i vattnet vi dricker, måste vi en dag förstå vår luft. Därför är Ilona Ripinens kartläggning så viktig för människans framtid här på jorden. Och exakt hur partiklarna påverkar luften, atmosfären och molnen runt omkring oss är det som forskningen siktar på att kunna visa i framtiden. So with the knowledge that we create, we can hopefully make better decisions for climate and for the quality of the air that we breathe.